min hårdare än tekniken. Då har vi någonting kvar. Vad du än gör sig inte ifrån. För nu ser vi att föräldrar på stan, de har förstått en sak. De har insett att det inte går att supa på internet. Så vi rear ut vapen i en videobutik. Att syssla med musik gör väl ingen rik. Det har vi märkt och försökt, fast inte på riktigt. Att få CSN-lån var det som blev viktigt. Om vi kan slåss lika hårt som musiken, lika hårt som ingå hårdare än tekniken. Om vi kan gå barfota till systemet, sjung och faller alla lej. Om vi kan slåss lika hårt som musiken, lika hårt som ingå hårdare än tekniken. Då har vi någonting kvar. Lika hårt som ingå hårdare än tekniken. Om vi kan gå barfota till systemet, sjung hoppa där alla lej. Om vi kan slåss lika hårt som musiken, lika hårt som ingå hårdare än tekniken. Då har vi någonting kvar. Om vi kan slåss lika hårt som musiken, lika hårt som ingå hårdare än tekniken. Om vi kan gå barfota till systemet, sjung hoppa där. Om vi kan slåss lika hårt som musiken, lika hårt som ingå hårdare än tekniken. Då har vi någonting kvar. Vi kan slåss lika hårt som musiken. Vi kan slåss lika hårt som musiken. Vi kan slåss lika hårt som musiken.